Ja, Stefan Holme i Kristinehamn, och nyss har en föreläsning lite inspirerande med dina dåd som höjdhoppare. Brukar du göra det här oftare? Det blir ibland någon i månaden åtminstone. Det är för olika konstellationer av åhörare också. Ibland är det idrottsföreningar, ibland är det större företag. Jag tycker att man kan applicera mycket av det på många typer av organisationer. Mm. Du kan verkligen visa att även om man inte har alla förutsättningar för att lyckas, så går det ändå. Lite värmlands stönighet så brukar det ordna sig till slut. För du pratade ju lite om det här fokuseringen fram mot OS-guldet och en höjdhoppare som var för kort, en pappa som inte var egentligen tränare och en mental coach från Kristinehamn, och då kanske det var lite tuffare förutsättningar än för vad en del andra hade. Ja, men jag tror ändå man någonstans får se det positiva i det. Jag tycker ju att min längd var inget hinder, utan jag försökte se det som en fördel istället. Min pappa och min tränare var också någonstans en fördel, för att det var ingen som kände mig bättre och kunde mig mer och hade sett mig hoppa mer heller. Och det jobb Christian gjorde var ovärderligt i slutändan också, därför att det går inte att mäta i centimeter, men han gav mig ju väldigt mycket impulser som gjorde att jag blev en mycket, mycket bättre höjdhoppare och kanske också bättre människa på många sätt. Mm, det är lite kul att prata om det där, just en kristnamnare, Christian Augustsson. Han betydde egentligen väldigt mycket för dig. Det gjorde han. Jag hade förvisso en del rutiner i mitt hoppande, men han hjälpte mig väldigt mycket att strukturera upp det och systematisera väldigt mycket i min satsning. Och också tror han hjälpte pappa på ett sätt i hans beteende inför och under tävlingar gentemot mig. Så att han hade en väldigt, väldigt stor del i det där OS-guldet. Det är ingen snack om det. Att det här med en mental rådgivare, coach i vissa sammanhang, kan vara väldigt värdefullt. Det kan det definitivt vara, och det framförallt var det så för mig. Jag hade en del av talangen hade jag själv, men jag behövde få hjälp med andra delar för att liksom fullfölja hela min satsning, och det var han till väldigt stor hjälp, Christian. Och det kan man väl säga, om man sammanfattar din höjdhoppskarriär, så där nådde du ända fram. Ja, det gjorde jag. Alltså, visst, jag kunde säkert ha hoppat högre, kunde ha vunnit mer också, men att få vinna ett OS-guld och få ändå hoppa 2,40, det är inte många som har lyckats med det. Nej, definitivt inte. Men nu efteråt då, nu har du liksom samma mål i det du gör, liksom fokus på saker och ting, eller har det blivit lite vad det blir? Det är både och. Alltså, jag jobbar på Karlstads universitet, jobbar halvtid med marknadsföring och kommunikationsbitar där. Det är klart, det är svårt att ha den typen av målsättning där, för att jag har inte målsättning att bli chef på avdelningen eller chef på hela stället, utan det är mer att så bra jobb som möjligt i det dagliga värvet. Och det är också rätt skönt, för jag har levt med den typen av målsättningar, så tydliga mål under så lång tid av mitt liv. Det har varit höjdhoppstävling, det har varit OS om 4 år, det har varit VM om 3 år, det har varit EM om 2 år, det har man som hela tiden matat på mig där. Så det är rätt skönt att slippa från den biten just nu. Idrottsligt sett, jag spelar fortfarande lite fotboll, jag hoppar lite höjd på skoj, vi har ett veteran-SM i Chile i sommar. Då är det lättare att ha tydliga mål som jag vill uppnå. Men det går ju inte att leva på samma sätt som jag gjorde inför OS i Aten längre. Det är väl kanske skönt för hela min omgivning om inte annat. Ja, det kan jag tänka mig, för det var ganska extremt. Jo, men det var det. Alltså, och jag tror att du måste vara så som elitidrottsman också. Allting i ditt liv måste kretsa kring det där målet du har där borta. Och det är klart att det pressar människor omkring det också väldigt mycket. Men med fotbollsspelandet, det fortsätter du nu, och det är inte alls det med den målfokuset? Nej, alltså det är division 7-lag, det är svårt att ha det fokuset, men det är också väldigt skönt att ha det här kompisgänget, om man säger så, och bara latcha med dem, vi ses 2 gånger i veckan och vi har jäkligt kul ihop. Och jag har aldrig haft den delen av idrotten egentligen, utan det har varit så elitinriktat redan från det jag kanske var 15-16 år, så det är skönt att ha den andra tiden också nu. Det här med att bli tränare, det finns inte alls hos dig. Annars så borde du, liksom, din pappa var ju duktig, och där kan du ha lite efter honom där. Jag stöttar ju Erik Sundlöv en del, och jag coachar väl mig själv och mitt fotbollslag. Men ska man ha en elitsatsning, då, klart, då krävs det mer. Men jag hoppas att Erik Sundlöv kan gå hela vägen, och då vill jag gärna försöka och finnas med och hjälpa honom. Det är dumt att han ska göra de misstag jag har gjort. Det är dumt att han gjorde det en gång till. Kan jag stötta honom så gärna för mig. Men då är du liksom inte med på varje träningspass, utan du är med då och då? Jag är med då och då. Vi har en kontakt så mycket vi kan och sådär, va. Det är svårt med den livssituation jag har just nu att vara med på varje träningspass. Jag tror inte att det behövs heller, utan du måste kunna lita på en aktiv att han gör jobbet även om du inte är där. Mm. Annars kommer han ändå aldrig kunna lyckas fullt ut. Mm. Annars siktar du lite på en karriär, man ska väl säga, idrottspolitiskt inom IOK? Ja, jag kandiderar ju för att komma in i aktivas kommitté.
Och historiskt sett så har Sverige alltid haft väldigt många namn högt upp i den här typen av organisationer. Inom FIFA, UEFA, IAAF, IOK, you name it. Men vi har tappat mark väldigt mycket på senare år. Varför kan man diskutera, men alltså, så kan jag komma in i IOK, då har Sverige ytterligare en röst här. Vi har ytterligare ett namn i den internationella idrotten. Jag tror att det vore väldigt viktigt för Sverige som nation och som för Sverige som idrottsland. Och jag hoppas ju att då får nog med röster i sommar i London. Så det är ändå ett litet mål du har där. Kan du göra något utifrån det som du hade förut? För det här måste ju också vara någonting att man har en viss strategi. Vad hände, läge och allt vad du nu kallade förut? Ja, det som har skett nu i dagarna är att vi ska skicka in till IOK ett kampanjpamflett kan man kalla det. Vi får ha ett A4-ark svartvitt och dela ut i OS-byn och visa upp vad man ska prata om och vilka frågor man vill driva oss där. Och det gäller att göra det så bra som möjligt. Sen gäller det väldigt mycket i London under OS, knyta kontakter och skaka hand med folk och liksom visa att rösta på mig för jag är bra för er. Jag har varit runt lite, jag var nere på ungdoms-OS i Innsbruck i vintras och träffade lite höjdare där. Och, alltså det, man får vara runt sig omkring sig lite grann. Men det är klart, när man ska göra den här lobbyingen, då är det inget fel att komma med ett OS-guld i bakfickan. Nej, det är inte fel. Och jag sitter i Aktivas kommitté för internationella friidrottsförbundet och suttit i Europeiska friidrottsförbundet tidigare. Det är inte heller någon nackdel att veta att man har varit med lite grann och synts under många år. Nej, jag har ju lyssnat på det och det känns ju väldigt inspirerande att höra det här. Och du fick från början då kanske inte den bästa bilden av Kristinehamn, för du kom hit och gjorde lumpen. Nej, precis. Jag torskat några fotbollsmatcher mot Kristinehamn och Villastad när jag gjorde lumpen här 5 veckor mitt i sommaren 95 inför VM i Göteborg, så jag missade det VM:et då. Det var väl inte någon höjdare i mitt liv kan man väl säga. Men jag hoppas nu att bilden av Kristinehamn börjar på bli bättre och bättre. Ja, Christian hjälpte att nyansera den i alla fall. Han har blivit betydligt bättre senaste åren. Han kanske har tagit dig med ut på någon fika ute i skärgården någon gång också. Ja, vi har varit bort till Picasso-statyn har ju varit och rotat runt lite, ätit glass och sådär. Du har inte varit och hälsat på. Vi har ju någon annan OS-guldmedaljör som har café här också. Du har inte varit dit. Jag har inte varit det än. Jag har sagt att jag ska vara. Jag träffade Agneta tidigare i vinter. Hennes son höll på med friidrott lite grann så att vi sågs i Voxnäshallen. Men jag får ta mig dit för tillfället. Ja, välkommen tillbaka. Tack så mycket. Tack.